Hej på er! Conny Björnall heter jag och jobbar som Digital Solution Lead på Society Sverige. Jag ansvarar för digitala lösningar, allt från mobilitet till digitala strategier, håller workshoppar och är runt och föreläser och träffar företag och organisationer runt om i hela Sverige. Vad är det då som är så otroligt häftigt med det här med digitala lösningar? Ja, jag tycker att det som är coolt är att man kan kombinera prylar, lösningar och få ihop det här för att bli bättre på det man gör i sin vardag. Kärnverksamheten helt enkelt. Vad är det som Society kan erbjuda som är så unikt och speciellt då? Jo, fördelen är att vi kan leverera inom hela spektrat inom digitalt. Så allt från den enklaste mobila appen till de mest komplexa strategierna och lösningarna. Så jag gillar verkligen det här och hoppas få träffa dig och prata och berätta om vad vi kan hjälpa dig med. Ha det bra, hej!